There was peace in the twilight, and for a moment or more. Eller? Kom hit ett tag. Jag är fortfarande skyldig en kille lite pengar. Jag behöver din hjälp att fixa det ikväll. Ja, visst. Alltså, så är det inte nu kriminellt alltså. Men fan Rasmus! Jag vet, men jag måste fixa alltså, det här först. Okej, okay, vi snackar om det. Vi drar efter maten. Okej. Okay. Tåget kommer för helvete! Han överlevde inte kraschen. Han dog. Han är uppe. Sluta, skojar du? Ser du ut som att jag skojar? Jag tänkte på det sista brorsan lovade mig. Det var det sista. Sen var det slut. Far away fires, where the hills forever burn, at the feet of our heroes, we try hard to learn.